Tja grabbar. Ni vann precis mot Mim. Berätta om matchen. Vad hände? Varför vann ni? Varför vann inte de? Vi började bra och vinna pickorna. Sen så torskade vi första ekon. Sen så vann vi tillbaka. Vann vi tillbaka runda efter det och så allting bara rullade på bra. De kan inspela jävligt bra bet på och låste ner sajten igen. Vi tog lite revansch för matchen mot MTV, alltså jag gick inte spela bra i B2 faktiskt. Så det var sant att få slabba av. I B2 för egen skull. Fick nog både jag och Karin varit lite halvvisigare på den bondsajten Lakeliff så att säga. Hörde att Luke var skitarg, sa han någonting efter matchen? Ja, men grejen var att han råkade tappa bort sin mobil lite innan matchen när vi sa att kolla på den andra matchen. Så då var han, så redan då var han skokig lite, han är inte så. Han var väl lite rädd att det är 1-0 innan matchen hade börjat träna. Han var lite tilltad. Det var skönt. Eller var det inte skönt att han kom och körde bilen? Ja. Ni möter ju ett gäng kineser imorgon, Dragon, som har fuskat, mer eller mindre, ghostat. Vi är vana. Ja, ni är vana. Men vad... Ja, kommer det bli samma visa imorgon, eller? Det, vad tror ni? Alltså de hör ju några ord från kommentatorerna säkert. Det är när de gör det. Men det var ju långt från de gjorde så som igår. Att jag tar sig hörlurarna så får lyssna. Det är ju jävligt långt. Men, ni är inte rädda för att det händer igen? Alltså de är ju fast vanliga för de kommer skärma sig lite. Jag tror att ni ska kolla rätt mycket det kommer annars. Men händer igen så men... Men de kommer ju höra lite ord om men det kommer inte göra så mycket match tror jag. Men de kommer bli jävligt svåra möten med oss två. Det gör vi. Ja, de aimar ju sjukt bra så vi mot matchen mot Mim. De, det är inte många gånger de siktar om de inte får headshot liksom. Ja. Någon annan som skjuter med benen? Nej, precis. Sista frågan innan jag släpper iväg er. Vad använder ni för smink, krabbar? Ja. Nej, det var bara Karl som använde det uppenbarligen. Karl är jävligt söt. Alla kineser är väldigt förtjusta. Ja. Så det är roligt för honom. Det där nya Göran-fallet för frun. Gud, att det går bra för någon. Men många flickor efter sig alltså. Vi har den verkligen. Okej, tack så mycket. Du har konkurrens landet.